Fridolfsdottir föddes i Ransäter 1895 och var en av sin tids mest folkkära komiker och skådespelare. I Munkfors har han fått sitt eget museum med en utställning över hans liv och karriär. Också representerade på museet är Munkforsbördiga Olle Skratthult samt Bosse Parnevik. Er guide är Ove Klappsson som spelar och sjunger och imiterar. Varje sommar arrangeras Bondkomikfestivalen som varar i dagarna två. Där Fridolf Rödin-priset delas ut till en komiker och underhållare i sann Fridolf-anda. Varmt välkomna till Fridolf Rödin-museet.